Jag skulle säga att det finns flera sätt att börja. Man kan göra det komplicerat om man vill, eller så börjar man med det man har. Och det som vi börjar med nu är att faktiskt ta befintliga medarbetarundersökningar som hos oss heter ACT. Och de flesta arbetsplatser har ju någon form av medarbetarenkät. Och börja titta där, bryta ut och bygga någon form av diversity eller mångfaldsinkluderingsindex utifrån det vi har. Och det här skulle jag säga att många kan göra. De allra flesta tittar kanske bara på ett engagement-index idag. Men om vi tittar på engagement eller engagemang så byggs det upp av en massa olika faktorer. Varav de här mångfalds- och inkluderingsfaktorerna är några. Så att vi börjar bryta ut och titta vad är det som bygger upp engagemanget och bryta ut och göra ett eget index utifrån den data vi har. Och det skulle jag säga är en nyckel, att man behöver inte investera i någonting fint, nytt, dyrt, utan man kan använda den data som faktiskt redan finns. Jag skulle säga att allas lika självklarheten om allas lika värde, för att göra det väldigt enkelt. För mig som person så är det en självklarhet. Jag någonstans tycker att jag finns på den här jorden för att faktiskt försöka skapa förutsättningar för alla att kunna vara sitt bästa jag. Så det är en personlig övertygelse, och i min ledarroll så tycker jag att det vore tjänstefel om jag faktiskt inte driver de här frågorna och jobbar för de här frågorna. Dels för att jag vet att alla bolag mår bra av olikheter. Det föder innovation, det föder mycket, mycket mer dynamiska dialoger. Det blir roligare på jobbet helt enkelt. Och det är ju också så att om inte de här argumenten är nog för vissa företagsledare, så är det också en finansiell vinst att faktiskt ha en mångfald i sin arbetskår. Så att jag skulle kunna följa på med hur mycket argument som helst, men jag tycker att det räcker egentligen att det är sunt förnuft att se till att alla kan vara den de är. Då skulle jag säga att det är att våga vara modig. Det här är... Ingen annan kommer att göra jobbet för dig, och sitter man i en ledande position som jag gör till exempel, då ingår det att faktiskt gå i bräschen, att vara den som banar väg för andra. Det kommer att komma tillfällen där man står ganska ensam i det här, när man inte har ledningsgruppen med sig eller bolaget med sig. Och istället för att då ge upp, då ska man vara den som faktiskt pushar och tar fighten. Det är mitt bästa tips. Och hitta inspiration hos andra.